Då ska jag lösa den här uppgiften. Jag antar att den årliga procentuella värdeökningen har varit lika stor under hela tidsperioden. Och beräkna då den årliga procentuella ökningen för bostadsrätten då. Ja, då har jag ju då ett material då som ser ut så här, att år 2000 så var värdet 850 000 och 2011 så är värdet 1,6 miljoner. Och vad är skillnaden i år från 2000 till 2011? Jo, det är 11 år. Så antal år mellan år 2000 och 2011 är 11 år. Och då får jag då det ger att 1,6 miljon, 1 miljon 600 000 då är lika med 850 000 multiplicerat med x upphöjt till 11, där x är den årliga procentuella värdeökningen. Så där. Så då ska vi ta och beräkna vad x är då. Jag börjar med att dividera med 850 000 på båda sidor. Som är lika med då x upphöjt till 11. 1 600 000 delat med 850 000. Det är lika med det där. Och så upphöjer jag båda sidorna till en elftedel. Och sedan får jag slå det där då på räknaren. 32 genom 17 upphöjt till en elftedel. Så där, så x blir lika med 1,059 och inte exakt, utan det borde stå ungefär lika med där. Så där. Så den årliga procentuella värdeökningen blir då 5,9%, för det här är ju då en förändringsfaktor. Så förändringsfaktor ,059 innebär en ökning med 5,9% per år. Så svar, den årliga procentuella värdeökningen är 5,9%. Sådär.